Välkommen till Nördhörnan och idag ska vi prata om bland annat det här med Anthem Player Base Status som det har blivit på sistone. Vi ska prata lite om det här med GameStop och bland annat ska vi också prata om det här med PlayStations. Ja, deras idé om hur man ska göra med crossplay och folk om de ska tillåta crossplay än bara Fortnite. Ja, för grund av att jag är ju en Destiny 2-spelare. Ja. Och vad Sony sa nu, det var att jag får inte ta min karaktär som jag har hos Bungie. Ja. Yeah. Över till min, om jag skaffar sig en PlayStation så får jag inte ta med mig min karaktär om jag köper en Destiny 2 på PlayStation. Mm. Jag får inte ta med min karaktär, jag får ta med min konto över. Mm. Vilket gör, det handlar inte om crossplay. Det där handlar om att jag får inte ens använda mitt eget konto som jag har hos Bungie på account sharing är tekniskt sett om man ska vara korrekt. Ja, och jag, det får inte jag göra. Ja du, alltså det här var ju något som hände ju med Fortnite. Nej, det var crossplay. Jo, jo. Nej, men det är inte account sharing. Nej, nej. Det är crossplay. Det är helt två skilda saker. Ja, men grejen var i alla fall att det var likadant med Overwatch. Det hände också likadant där. För i början så var det Overwatch att man inte fick ha samma konto som du hade på Overwatch på PC än på PlayStation. Nu får man det. Efter, det tog ju en tid i alla fall. Jag vet att det var en viss tid innan de tillåt att man kunde ha samma. Och det var likadant med Fortnite. Nej, men det var crossplay. Jo, jo. Det är inte account sharing. Jaha, okej. Okay. Det är crossplay, fortfarande crossplay. Det är det handlar om. Det där. Fortnite var crossplay. Detta är att jag vill ta mitt konto med dina, med din karaktär. Så okay. Jag vill kunna fortsätta spela min karaktär på PlayStation och få mina stats upp till min på min PC. Så jag kan hoppa mellan konsol och PC och mina stats följer med. Och man kan göra det med Xbox då? Ja. Okej. Okay. Och det är samma sak med andra spel som exempel finns på Nintendo och sådana grejer. Mm. Därför kan du ta med ditt konto in. Xbox har varit så... Det är det som jag gillar med Microsoft. Sorry, men Microsoft har blivit så kundvänliga. De har blivit väldigt kundvänliga. Du kan sitta och spela ett spel på Xbox och spela tillsammans med en på Nintendo. Jo. Och det är fantastiskt. Och om jag har två polare som bara har en Xbox eller en Nintendo och de två polarna säger: "Hej, vi har ett spel här som inte kan vi ta av som säger om det Overwatch kommer till Nintendo." Mm. Och alla tre parterna tillåter att man ska crossplaya med varandra. Jättekul. Du kan min polare sitta med sin lilla Switch och spela Overwatch med mig som sitter och spelar på PC. Och min polare som har en Xbox kan sitta och spela med mig. Ja. Och det är det som jag tycker med crossplay är så skönt. Jag spelar just nu crossplay med lite olika spel med mina vänner. Mm. Bland annat Grind sitter jag och spelar med min polare. Han köper sin Xbox, han tycker det är skitkul. Och det är så här. På Grind kan inte jag köra med kontroll. För det går för snabbt för min hjärna. Du behöver datorn. Ja, då är det tempo som gäller. Och han kör med sin controller. Och vi tävlar mot varandra och vi har skitkul tillsammans. Ja. Och det kan inte jag göra med min polare på PlayStation. Nej, det... Och det är det som är nu så här. Men problemet är som är med Destiny. Jag vill kunna ta med mitt konto som jag har redan hos Bungie över till PlayStation 5 som kommer nu. Mm. Jag är faktiskt inne på att köpa en PlayStation 5. Det är jag. För när jag såg specken, då vill man ha den. Ja, och vi kan ta upp lite snabbt om specken. Vad vi vet är att det är en 8-core. Det är en quad-core Ryzen. Ja. Men det finns en quad-core, men de har ju... Det är rykten är att antingen är det en quad-core med 8 threads. Vilket är ganska bra. Ja, eller så är det en 8-core med 16 threads. Något av de två kommer, men vad som kommer av de två, det vet vi inte. Kan du som är så insatt det här med dataspec och så, kan du berätta vilka de, vad det skulle innebära om de hade det ena eller andra?
till våra lyssnare, bara så de förstår liksom prestandan som de får för det. Om man jämför med, säg, PlayStation 4. Ja. Tekniskt sett får du en gaming-PC-prestanda. Vilket är ganska bra. Alltså, säg då om du tar en Ryzen 7. Ja. En av de bättre Ryzen 7, 8, säger en 8K Ryzen 7, du vet. Ja. Som finns det ute med 16 threads. Ja. Det är vad de flesta väljer när de ska göra sin lilla high-end maskin. Mm. Och du behöver inte byta din konsol på de närmaste 10 åren sen, eller 5 åren, eller mer. Alltså, mellan 5 och 10 år kan du ha den konsolen sen. Vad vi vet också att... Och du får lite bästa. Det grafikkortet som de sitter och ryktas om och ska komma in i den maskinen. Ja. Det är en hur ska jag förklara det? Ja, hårddisken i alla fall 2 terabyte. Vilket är bra. Nej, det blir inte 2 terabyte. Det blir en SSD på 1 terabyte. Vilket är ändå ganska bra. Mellan 512 gig eller 1 terabyte SSD. För att vad testarna sagt mellan SSD och laddningstiden mellan, ja, tiden mellan SSD och en vanlig hårddisk. Ja. De gjorde en test mot ett spel. Okay. Laddningstiden på vanlig hårddisk tog 7 sekunder. Det är lång tid. Mellan 7-8 sekunder. Ja. Det är för lång tid tog med SSD. 2? Nej. 1? Nej. Tog ju bara 1 millisekund. Klart. Ja. Och det säger en hel del, så att alla är jätteglada att de kommer gå ut och SSD. Och det kommer ju Xbox, den nya Xbox kommer också gå över till SSD nu. Mm. Det finns ju redan många som byter sina PS4, sätter i SSD i sina PS4 nu. Och redan där märker man redan en prestanda. Jag bytte ju min hårddisk på min PS3 till en snabbare... Och jag måste ju känna, det var en enorm skillnad bara. Ja, skulle du trycka igen en SSD i din PS3? Holy crap. Ja, det där är lite kul, det gjorde inte jag. Men det jag gjorde var att jag ändrade, vad var det? Du satte igen, istället för en 5400 spin, satte du en 7200 spin istället. Exakt. Och bara de där par tusen spinnen där. Det räcker för att få även en dator bli mycket bättre. Jo, jo. Okej. Och vi vet också att vad vi har hört i alla fall är att PS5 kommer kosta förmodligen 1000 spänn mer än vad PS4 gör. Men det gör ingenting om man tittar på vad du får för prestanda i den. Jag säger så här. Så länge spelet levererar och spelet är, alltså jag vill säga, konsolet är backwards compatible. Mm, det kommer det vara. Jo, men jag vill att de ska hålla det. Nej, men liksom, det kommer de hålla. Det måste de. Nej, det kommer, liksom, de kommer hålla det. Okej. Okay. För att... De har ju tagit patent på massa saker som de kunde göra. Så här är det. Varför de kommer göra bakåt kompatibelt, det är på grund av att... Tänk efter alla PS4-folk. Ja, och även de som är fortfarande kvar borta i PS3-arna. Ja. Tror du de skuttar till PS5 om inte det är bakåtkompatibelt? Det gör de inte. Nej, då stannar de kvar i PS4 och på PS3-arna. Och det var samma sak där. Det finns ett par stycken personer som jag känner som fortfarande är hardcore PS3. De går inte ens över till PS4. Nej. Men nu när jag berättar lite om den nya PS5, vad som skulle komma i den. Ja. Min polare sa så här, då istället för att köpa mig en gaming-PC. Då tar du en PS5. Ja, men problemet är nu. Crossplay kommer han tänka på då. Ja, det är en bra fråga. Då börjar han tänka så här, men då kanske jag ska ta en Xbox istället, för då kommer få samma prestanda. Samma processor. Det är roligt att den nya Xbox så kommer samtidigt ungefär. Uh-huh. Kommer ha samma processor, samma typ av prestanda. Så tekniskt sett, vad väljer du? Kunna spela med dina vänner på PC och Nintendo? Eller vill du ha en låst system? Vi får se. Grejen är så här också. De har inte sagt om samma policy kommer gälla PS5-man. Nej, det är crossplay. Än så länge, vad vi vet. Än så länge så är, vad heter det, PS4 som är väldigt så här, väldigt få spel är crossplay tillgängliga. En del är väldigt så här,
som du säger, låsta. Men inte ens fucking jävla War Thunder är det. Alltså när folk börjar bli förbannade på PlayStation. Ja, ja. Men alltså, om jag ska vara helt ärlig just nu. Sony, alltså PlayStation ligger på tunn is. Bland annat på grund av, vad var det? Anthem. PlayStation har för många, hur säger man, stora saker som tvingar den att tänka om sin policy. Okej? Okay? Ja, men nej, men så här. Gratisspel tycker jag, där ska de vara lite mer öppna. Det måste vara öppet. Annars är det ingen mening att de är gratis. Jag vet inte hur det ligger till med Warfare, men som jag senast jag fick reda på så var det inte crossplay på det. Okej. Okay. Och det går ju lätt att reda på våra lyssnare. Går det bara in och skriva crossplay och Warfare så får man reda på vilka man kan spela med. Mm. Men jag vet att det är man kan spela med Xbox i alla fall. Ja. Och till mot en PC. Ja. För jag har vänner som jag spelar med, som sitter på en Xbox. Så, och vi battlar fullt just nu. Så att, men en sak jag satt och funderade på lite grann också, det här med digitala köpen, digitala nedladdning istället för fysisk. Du pratar det här med, jag vet vad du menar, du pratar om det här med GameStop-undersökningen. Ja. Där de frågar konsumenter om vad ska de föredra, att ladda ner eller köpa. Jag ska vara ärlig, för ett par månader sedan så försökte jag en GameStop. Mm. Och det var en GameStop jag har varit för länge sedan. Det var kanske typ 13-12 år. Mm. Och så fort jag gick in nu, för ett par månader sedan, jag kände inte igen det. Vet vad jag såg i första, i hyllan som jag kände igen för länge sedan? Istället för en massa spel, så var det en massa pop-up-figurer. Ja, men så är det, börjar man innan man kommer in. Det är en massa merchandise. Vet du, jag upptäckte oss en Linköpings GameStop. Ja, berätta. Nu blev jag faktiskt ledsen. Ja, men säg. De säljer inte PC-spel längre. Nej, det gjorde inte de heller på Ingelsta. De hade PC-spel. Ja. Men det var en skvätt. Jo, jag vet inte vad du menar. Det var ju sån här binge. Och jag bara, vad är PC-spel, sa jag. För det var det jag gick in för att köpa det. För att hitta en sån här PC-spel så här begagnat. Ja. För 29-30 kronor. Där hittar man sån här ashäftiga spel. Ja, du hittar en sellout. Ja. Men jag hittade inte. Och det sjuka var, jag hittade min favorit, ett av mina favoritspel, Collection Edition. Ah, nice. Men jag tittar på priset, jag tittar på killen. Vad låg den på? Jag frågar honom, mår du bra? Men vad låg den på? Han skulle ha 599 för skiten, och jag tittar på honom, ursäkta, men jag kan gå in på tyska Amazon och köpa det fucking spelet. Och få det billigare. Ja, för 250 spänn, 100 spänn i frakt. Så har jag i Sverige innan en vecka. Så jag blev så här förbannad på dem. Så jag stickade och jag tittade, vet. Jag var fullt med konsolspel överallt. Och jag var så här, men jag upptäckte en sak. Vadå? På Switch, jag var med, min kompis var ju där också. Han skulle ha ett Switch-spel. Och då frågade han, du vet, när han tog ner kassett. Ja, vad sa han? Och då sa han så här, men får jag en kassett i den här sen då? Nej, det ligger en downloadskod i det här fodralet. Och han bara, försökte, jag är här för att köpa en fysisk kopia av det spelet. Vad fan ska jag med en jävla kod till? Ja, men det är policyn från Nintendo. Han bara, men lägg av. Alltså, Nintendo har blivit så. Vill ha fysisk kopia så går det antingen på eBay, först och främst. Det är först och främst eBay. Om du vill ha fysisk kopia. Eller Amazon. Ja, det också. Men ändå. Alltså. Och vill du veta vad Nintendo gör så? Och vet du, det sjuka också med Nintendo är. Ja, men Nintendo är smart. Ja, men det är inte smart. Men så här är det. Det är dumma med det. Och jag ska ta upp det dumma med det här. Ja, säg. Med att inte ha en fysisk kopia. Säg. Alla har inte det bästa internet. Det finns de som bor ute på landsbygden. Ja. Som har inte vanlig telefonlinje längre. De är bara beroende av 4G-nät. Och du vet att många 4G-nät har en cap på sig hur många gig du får ladda ner. Och säg då att du har 30, 40 gig, 50 gig. Och ett fucking spel är på 32 gig. Tror du i helvete du skulle sätta det och bränna nästan hela din jävla cap
för ladda ner ett jävla fucking Nintendo-spel. Sen finns det en annan nackdel med Switch som jag faktiskt är väldigt stark emot, och det är att begränsa lagringsminne. Väldigt begränsad lagringsminne. Men du bara sätter i minneskort. Jo, men ändå. Du sätter i 512 gigskort. Ja, men jag tycker inte om att jag som köpare, för kolla. Jag betalar för en konsol. Ja, men du bestämmer själv hur mycket minne du ska ha. Ja, men jag tycker inte. Du har 100 gig i den, då sätter du 100 gig i. Ja, men jag tycker det är löjligt att jag betalar 4000 för något som inte ens har kapacitet att ha lagringskapacitet för det spel jag vill spela. Ja, kan ha ungefär 1-2 spel bara. Ja, oh, whippy. Det är kommer nästa patch som gör att jag kan inte ha mer. Men så här är det. Det är därför Nintendo säger klart och tydligt, stoppa i ett jävla SSD-kort i den. Du bestämmer själv hur mycket du har du råd att spendera fucking 4000 spänn på ett jävla konsol och inte gå och köpa ett 100 gigskort på webbhallen för det krävs mer än 100 gig. Nej. Alltså förklara. Min polare sa så här, för de sex mellan sex spelen och fem spelen han laddar ner, och han spelar, behöver han ungefär 200 gig. Det är ändå ganska mycket. Men nu snackar jag om AAA games. Okej. Nu snackar jag inte om några små sådana här Nintendo-spel. Mm. Nu snackar jag inte om deras gamla Nintendo. Ja, jag fattar. Vi pratar om Switch-spel alltså. Och nu kommer en sak till med Nintendo. Och jag hatar Nintendo för det. Ja. Jag berättade för dig om det för ett tag sedan. Ja. För nu ska jag sitta och voice-chatta med någon. Och det är på fältet. Ja, just det, du måste ha appen. Hur ska jag förklara det här? Behöver inte vänta, vi grejer det här. Du måste ladda ner en app på din fucking telefon. Ja. För att voice-chatta. Måste ha en connector på din Switch samtidigt. Ja. För att kunna sitta och prata. Du måste prata via din telefon. För att kunna voice-chatta med folk så du sitter och spelar på Switch. Det är patetiskt. Men om du är hemma, då kan du använda Discord. Ja. Vilket 99% av alla gör det. Men problemet är, nu kommer det så roliga. Titta på Switch nästa gång du går in i en affär. Det finns faktiskt en ingång för mikrofon. Fast ingen, okej. Och du kan inte använda mikrofonsfunktionen på den. Nej, för som du ska göra. Det är nästan någonting annat. Vet du vad Nintendo svarar för det? Det är till för att kunna voice-styra spel. Ja. Man bara, ursäkta, men kan du inte... Men en sak till med Nintendo som jag hatar Nintendo. Så är det för att jag rantar sönder Nintendo. Ja, jag tycker om Nintendo ändå. Men de är korkade. De är inte kundvänliga på ett jävla skit. Vet du varför? Om du köper ett spel fel, du kan inte lämna tillbaka spelet. Alltså, du kan lämna tillbaka spelet. Men du får inte ladda ner en enda fucking jävla del av spelet. Europadomstolen håller på att kolla igenom både med Nintendo, Microsoft och PlayStation. PlayStation blev ett vän, ja. Jo, men de är ändå under analys angående om den som är bäst tycker jag när det gäller kundvänlighet, när det gäller digitalt så med spelet, det är Steam. De har blivit mycket bättre. Ja, men Steam har ju koll på sånt här. Ja, men jag tänker efter hur de var innan. Jo, men det, hur mycket skit fick de inte innan? Vad jag menar är att Steam har ju ändå haft erfarenhet med att hantera sånt på länge. Ja, men så här, det är så här. Du kan säga så här, när du ska lämna tillbaka spel, så har du bara spelat mindre än runt 2 timmar. Och du gör det inom 14 dagar eller fan det är. Lämna tillbaka på pengar tillbaka. Voilà. Men förklaringen, jag har testat det här. De säger, du kan säga precis vad fan du vill i förklaringen. Och jag testade det. Jag skrev. Vadå? Nu kommer du skratta. Jag köpte ett sådär astråkigt spel som jag visste var skitdåligt. Ja. Det sög balle, skrev jag i texten. Och du fick fel tillbaka. Jag skrev, it sucked balls. Ja. Jag fick pengar. Och jag fick ju medel tillbaka från Steam. Och den bästa förklaringen jag har på skitlänge. Vadå? It sucked balls. De bara, fan vad klockor. Och de var såhär. Dess förklaringen att få, de tog upp detta i deras lilla forum som de har. Och de sa så här, det är kul att se förklaringarna folk kommer med. Det var inte bara de här klassiska som de har färdiga. Det är kul att få lite nytt. Och då, en kille skrev att den sög fitta. Okej. Okay. Alltså, jag säger så här. Jag
På sistone när det gäller Steam, jag har inte köpt några spel alls för att jag har typ redan köpt in de spel jag har varit ute efter på Steam redan. Och de andra spelen har jag redan på PS4. Det kommer så mycket spel nu så det är sjukt alltså. Jo! Jag tycker om den tiden vi lever på. Apropå det. Och Anthem. Stackars lilla Jag säger så här. Jag är glad. Jag vet du, min lillebrorsa frågade mig. Jag vill lyssna. Lillebrorsa frågade mig. Ska jag köra Anthem? Vet du vad jag sa till honom? Glöm det. Skippa Anthem. Och vet du vad han sa sen till mig? Nyligen. Tack för att du varnade med Anthem. Vilket helvete han sa till mig. Vilket helvete jag hade varit förbannad på Anthem och på mig själv för att jag hade satt in mig i det. Vidare sjuka. Vadå? Apex är på väg att hamna i samma jävla nedgång nu. Men vet du varför? 93%. Nu lyssna. 93% av Apex gamebasen är borta. Ja, för det finns inget att göra längre. Och vad är Anthem? Igår fick jag reda på att det var 53-60% och gamebasen är borta på Anthem. Så ja. Nej men som sagt, vi kan men om vi ska avrunda det hela så kan vi väl säga att alltså vi har haft mycket att prata om. Vi har tagit om lite allt möjligt. Och som ni kan se så har vi gjort så att vi har tagit med gameplay. Jag kommer nu inom följande vecka börja streama med på Twitch efter påsken. Är det så att ni vill att vi ska fortsätta göra våran podcast på det här sättet att vi har en gameplay bakom oss? Jag kommer göra längre gameplay på olika saker. Kommentera gärna, hör av er så kommer vi göra det såklart. Det är väl mest det egentligen. Ja. Och är det något speciellt ämne ni vill att vi ska ta upp eller prata om eller serie jag ska ta upp så kommentera gärna. Men det var allt för den här gången då. Tack, ha det gött. Hejdå. Hejdå.